Hej på er och välkomna till en vlogg. Jag är hos Carl och jag tänkte att, ja, vi kan ju säga, det är lördag idag, det är den 2 mars. Klockan är 11.54, ja det syns inte ens, den är 11.54. Och jag tänkte att jag skulle vlogga idag. Vi får se ens vad det blir av den här videon med tanke på att, alltså såhär, det kommer nog inte göra mycket. Alltså det enda är väl att det är Mello ikväll, andra chansen. Sen så vi ska iväg till någon affär, sådär. Han duschar, därav musik, så jag får prata lite högt, eller inte filma alls. Men jag ska ta och göra någonting att äta, eller jag ska göra en macka, alltså. Inte pallar man göra något mer avancerat än så. Men var köpte han inte en juice? Jo, den här, ananas apelsinjuice. Spännande. Jag har nyss duschat, därav blött hår. Ja, så ska jag käka, så ska jag väl typ fixa mig för att, ja, jag ser ut så här. Men det är okej också, men ni förstår. Alltså jag hoppas att det inte hörs för mycket. Jag ber om ursäkt i så fall. I can't really do anything about it. Så det blir väl nu att dra på någonting på YouTube. För att se om det finns någonting. Det är ju inne på Carls konto så att det är inte de jag prenumererar på så. Men man hittar säkert någonting ändå. Det löser sig. Det var min video. Han tycker att det är väldigt kul att kolla på mina videos när jag är här. Och ni kan ju tänka er hur jag känner för det. Inte riktigt min grej. Ska vi ta anis? Säger man anis eller anis? Jag tror det är anis men jag säger alltid anis. Sorry brorsan. Sorry. Förresten, RMMs serie där de kollar på Wild Kids, alltså det är nog det bästa som har hänt YouTube på länge. Alltså det är det roligaste, och sen när Ola var med, alltså det var guld alltså. Guld content. Nu är jag klar. Jag har fixat mig. Jo, förresten, jag behöver råd från er hörni. Det var ju min senaste Chiquelle-video. Där jag gjorde samarbete med dem. Då så här fick jag hem lite så här guldsmycken. Och nu har jag helt gått över till guld. Och jag måste bara typ rådfråga er. Passar jag bättre i guld eller silver? För att jag har typ fått lite så här panik nu. För att jag har alltid kört på silver innan. Men nu så här, ja men ni ser, nu har jag ju guld. Så ser jag guld här. Ringar. Öringen. Ni får gärna tycka till. Vad är bäst på mig? Guld? Silver? I don't know. Men i alla fall. Jag har sminkat mig. Och jag måste berätta en sjuk grej. Ni vet den där, den där foundationen jag testade. Ni vet den där för typ 2000 spänn. Det var förra gången jag var här så hade jag med den. Och ni vet ju så här hur klumpig jag är. Och att jag hela tiden tappar grejer, gör sönder saker. Ja, spiller. You know the drill. Och då... Så sitter jag och sminkar mig. Och så tappar jag ut hela den. För att den är så här, att den är helt öppen. Så att bara man tippar över den så åker det ut. För så är det inte på andra foundations. Utan då kan man pump typ. Men i alla fall, då tappar jag hela skiten på hans matta. Här, alltså det är största fläcken nu. Alltså, ja, alltså det är helt sjukt. Men vi löser det på ett... Ja, alltså vi typ... Men vi har det, vi puttar den under soffan typ på något sätt. Så att nu har jag liksom nått... Vad säger man? Något höjden av klantighet. Eller vad säger man? Det kan liksom inte bli värre nu. Nej. Nu kan det bara liksom gå ner. Ja, okej. Säg inte det riktigt. Jag tror du kan lyckas med värre saker. Ja, jag tror det också alltså. Mm. Men, vad är planen nu? Vi ska köpa en kudde. Ja, vi ska till Jysk. Mm. En rund och lång kudde. Det är svårt att förklara, men en rund och lång kudde. Men du ska inte kolla på nätet ifall den ens är inne. För då kan vi se ifall den är inne i butik. Jag litar inte på sånt här. Jag brukar att snacka med dem, det är bättre. Jag kör dem. Har du gjort något med det här? Varför är det så himla högt upp? Nej. Du har krympt kanske. Ja, det är säkert. Men varför är det... Kompisar när någon speglar. Alltså jag har inte rört dem. Vad gör du nu? Alla de där... vad heter de sen som är... Yeah, det är mina game day i skolan. Ja, men är det det? För jag har sett någon video som alla typ sådana på sig. Jag har matcher. Matchdag. Hade du de senaste också? Nej, faktiskt inte. Men det var för att jag hade sökt min syrra så det blev det. Ja, jacka. Ja. Ja. Fast ja. Alltså, det kommer väl knappt vara ut ändå. Den här är ju varm åtminstone. Mm. Ja, det kör vi på. Massa hår på. Jag måste rulla av. Katter. Han är ju panik över sånt alltså. Ja, det underlättar ju inte att ha tre vita katter. Du är rätt förkyld i näsan. Men alltså, jag vet inte, jag blir så täppt i näsan då. Du snackade jättemycket. Alltså det var, jag blev nästan chockad. Men jag tror jag blev sjuk så det kan vara därför.
sjuk. Mm. Jag menar, fast du har inte så mycket att säga till om egentligen. Va? Du har inte så mycket att säga till om, du snackar inte mycket med du med. Nej, inte så mycket som jag blev nästan chockad. Jag bara, wow. Faktiskt. Lol. Jag är lite rädd. Och du? Ska jag mössa? Ja, jag känner hår. Ja. Panik. Nej, nu är jag klar. Börja din provperiod redan idag på storytel.com. Åh, Storytel, du kan lyssna på min box. Ser du hår? Det är du som hårar av sig. Ska du skylla allt det här på mig nu? Ja, men det är din jacka som gör att jag blir vit. Ja, det är sant. Don't touch me. En engelsk spela. Ja, det är givet. Ska vara svensk i allt. Nej. Sånt här. Nostalgi är den svenska låtarna. Alltså vi har ju på riktigt så här brutala diskussioner. Ja, du kan ju bara fråga dina följare. Ja, hur tycker ni? Är ni så att det ska vara Disney på engelska eller på svenska? Han är ju för svenska och jag är ju för engelska liksom. Så att när jag drömmer på låtar så ska han hela tiden klaga på att det är på engelska liksom. Ja, men typ Björn Röder och... Ja, men det ska ju vara på engelska. Nej, jo! Det är nostalgi på svenska, för det är det man har sett när man var liten. Nej, alltså det ska vara engelska. Det är liksom original och det är det som är bäst. Alltså det är 17 Phil Collins. Han är ju kung. Phil Collins. Phil Collins. Tarzan också, samma sak. Phil Collins. Jo. Alltså. Men svenska nu. Ja, för att kompromissa här. Det här är bra. Man måste lära sig kompromissa. Det här är så nöjd nu. Vilken timing. Så. Perfect timing. Det är en sån liten ju. En mini version. Ja. Men eller är det den hon syftar på? Jag inte. Jag tror nästan det alltså. Alltså i bredd. Man säger, alltså, jag tror den kommer trilla ner. Ja, ja, ja. Det tror jag. Men ja, det tror jag. Men om du inte gör det så är det perfekt. Alltså du räcker, du kan köpa två sådana här. Men den kommer inte göra det, alltså jag är stensäker. Eller så brett. Men ja, men det var ju en av de kuddarna som jag hade. Den åkte ju ner och den är mycket fluffigare än vad det är liksom. Mm. Jag vet inte. Det är du önsketänker bara. Ja, jag önsketänker här. Är du 100% säker att den kommer sjunka ner? Ja, det. Känn på den. Den kommer inte kunna ihoppressa så att säga. Men, så den, den... men den är ju redan för smal. Ja, men är du säker? Ja, det, men... Det kanske är så. Nej, nej, skojar du eller? Det är ju typ... Alltså... Ja. Så, så här är det ju typ. Men det är det ju inte, det är ju så här typ. Ja. Nej. Ja, men det är inte ens du som sover där. Ska vi hem och mäta? Är den under 15 cm? Då får du gå hit och köpa den här. Den var mjuk. Men det är samma. Nej, det var... jo. Nej, det är inte samma. Nej, välj någon då. Du får ta vilken du vill. Det är jag som har requestat en filt här. Ja. Men den då? Vad står det? Vanmint. Vanmint. Se hur håret blev efter den här butiken. Ja. Nej, vad ska vi göra då? Jag vet inte. Det är klockan. Det är 13:12. Nu har vi tagit oss till... en park. Park, ja. Vad heter den? Vemöparken. Vad sa du? Vemöparken. Det är så konstiga namn på grejer här alltså. Mm. Vad heter det andra? Jämjö. Nej, vad heter det? Jämjö. Ja, också det... så jättekonstigt namn. Jag hörde någonting om djur. Ja, jag vet, alltså, jag vet inte. Är de ens ute? Jag vet inte, det märker vi. Ja, jag vet inte. 17 alltså. Direkt säsong för det. Hallå, Janne. Kärlom. Janne. Jag chillar där. Men läser om dem också. Nej, det är ju en kanin här ju. Va? Va? Det är en kanin tillsammans med hönsen. Men det kan stämma. Det går väl inte ihop eller? Hallå. Så man kan locka dem. Jag tror inte det alltså. Kolla, där är en kanin ju. Mm. Alltså, kolla, grisarna. De är ju största. Shit, vad stora. Hallå, jannarna. En ges på någonting. Ja, något. Vågar man klappa honom? Nej, det ska du inte göra. Är det inte sådana som typ stångas? Janne. Nej, men nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Alltså han ser ju... Tänk att ha en sån där hemma, typ. En mat igen. Alltså du tycker jag om detta, alltså.
passar in bland kidsen. Man har ju redan egen mat. Ja, men jag vill kolla här. Alltså det är massa så här små byggnader överallt alltså. Sådana här upplysningar. Landar du fel så skadar du dig. Ja, jag tänker ju på lite. Vad gör du nu? Jag filmar dig. Kom nu. Jag är på väg. Nu ska vi fika. Ja, jag är så trött. Jag är på väg. Kiddy kanske kommer också. Alltså. Hela ligan. Reda. Okej, hörni, som vi alla väntat. Mello, är du inte så taggad? Supertaggad. Vi måste ju supporta Vlad nu. Hallå, vi köpte den här. Alltså, jag börjar bli sjuk, jag börjar tappa min röst nu. Nej, jag kände att jag blev hes. Hur ska jag kunna vara med i Luleå då imorgon om jag inte kan prata? Vad heter den här? Fresh Island. Den är god. Jag vet inte, 17 alltså. Den är lite underlig. Den funkar ju, men den är inte god att göra. Jag känner att om man får chansen i livet så måste man verkligen ta den. Hur svårt är det? Alltså den här chansen får man bara en gång i livet. Vad kommer det göra? Den här gången som jag aldrig måste få se. Alltså du sätter mig i min. Vad kommer det? Det är en sån YouTube-klipp. Ah, jättekul! Alltså den här chansen får man bara en gång i livet. Det lät typ roligare när du sa det. Alltså den här chansen får man bara en gång i livet. Är det inte så bra det? Woo! Vlad my man! My man. Hej, ursäkta. Oj, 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 där blev det fel. Ja, där gjorde han bra det. Ja, det var bra. Woo! Applåd för Vlad. High five. Oj, oj, oj. Det var dåligt. Hejsan, hejsan. Vem tror du säger? Hejsan, hejsan allihopa. Vem tror du tar detta? Vlad eller Nano? Nano, tror jag. Jag tror faktiskt också det. Come on back. Jag ser skelögd ut. Kanske det är. Nej, sluta. Där är han. Där är jag. Erik. Snygg Erik. Nej, det är från PO. Fel. Aha. Fel Erik. Fel Erik. Han är inte snygg. Alltså jag kan ju den där redan. Jag kan inte. Har du den? I'm who I am. Är den eller? Mm. Ja, jag har hört den. Nej hörni, här står man då alltså men lite efter 2:30 på natten och äter en cheeseburgare. Jag är lika förvånad över det här som ni är. Men vi har agerat taxi. Och vi har nu kommit tillbaka precis. Och jag ska avsluta den här videon. För jag ska äta och så ska vi gå och lägga oss. Jag är hur trött som helst. Men jag hoppas att ni har gillat den här videon. Ta gärna ett tryck tummen upp i så fall. Och glöm inte att prenumerera. Klick i klockan så att ni får notis varje gång jag lägger upp en ny video. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång. Hej då!